Ja, välkomna till Borås stadskansli och till fredagssoffan. Nu sitter vi här i soffan igen. Förra veckan var vi ute på anläggningen på Borås elnät och Per Gottfridsson tog hand om oss och visade oss runt där nu på den nya anläggningen på Vinrankan på Götan. Och då filmade vi faktiskt direkt med en iPad bara och gick runt med iPaden. Och jag fick en mikrofon och allting var nytt.